12 000 borta. Ja, inte jag då. Teddybjörnen Fredriksson. Folksång är fin. Ja, den här falsofan. Jag får det. Ett, två, tre. För länge sedan, när jag fyllde 4 år, fick jag en gåva av min far. En fin present, när jag fyllde 4 år, så jag... Får vi gasa här? Som jag sedan länge hade kvar. Teddybjörnen Fredriksson gör. Så, det är så sagt. Mein altige Friedtruhe wächst schmeißen jetzt haben wir das große rausgekriegt. Das ist fast nicht möglich gewesen, aber irgendwie ist es... Teddybjörnen Fredriksson, ja, så hette han. En gång var han bara min och vi älskade varann. Teddybjörnen Fredriksson, hans nos den var av garn. Ja, han var min bästa vän när jag var ett litet barn. Gegangen. Vi har gekämpft. Tschüss jetzt, Gefriedtruhen. Danke vielmal für die schöne Zeit. Meine ganze Kindheit habe ich hier gelacht. Och varje kväll var han så god och mjuk. Då värmde han min säng så varm. Han var så snäll. En gång när jag blev sjuk fick jag sova sova på hans arm. Elefanten, elefanten. Sie geholt die Beeren, alles Mögliche. Für mich verabschieden. Kein Platz jetzt. Jetzt habe ich da Platz für. En gång var han min bästa vän och han älskade varann. Teddybjörnen, aja, belly, belly, belly. Hans nos den var av garn. Ja, han var min bästa vän när jag var ett litet barn. Regale. Har vi schöne ordnung nachgedacht. Tschüss, schöne, schöne kühlschrank, mega fria tror. Tschüss. Men åren gick, jag glömde bort min vän. Nu är jag gift och har ett barn. Och så igår, när hon fyllde 4 år, fick hon en teddybjörn av sin far. Teddybjörnen Fredriksson, ja, så hette han. Han var en gång var han bara min och vi älskade varann. Teddybjörnen Fredriksson, hans nos den var av garn. Ja, han var min bästa vän när jag var ett litet barn. När jag var ett litet barn. Har vi så fått ut? Ja. Ja. Ja.